Här träffar man på Sankt Hans sommar 89. Hun gråt när hon var full och sång när hon var min. Hej Sara Kadefors, välkommen till Book Your Life. Tack så mycket. Hur känns det att möta din publik här live ikväll? Ja, det kanske inte är min publik. Det kanske är Jon Espers publik. Nej, men jag tycker att det är alltid kul att träffa publiken. Alltså, det måste jag ändå säga. Även om många ofta är rätt blyga och inte vågar direkt kasta ur sig frågor, så är det ändå, vilka är de? Att bara få ett ansikte på folk är ju bara det roligt. För att man sitter så mycket ensam när man skriver. Vad är det som lockar er med det här konceptet Book Your Life? Det är så att jag är lärare och undervisar svenska och engelska. Jag tänkte att jag blir lite inspirerad här ikväll. Så jag gör det som lite kompetensutveckling. Ja, jag tyckte det är spännande att höra Sara Kadefors prata. Men nu känner jag till den. Jag känner faktiskt inte till den norska författaren. Det ska bli spännande det också. Vi har hört att han är rockstjärna. Oh, då hoppas jag att han drar av en låt. Om du fick välja nu då mellan dina två, Sara Kadefors och Jon Espy, vem skulle du läsa först? Ja, det var ju en nu var det tricky question, alltså, för du förstod att jag skulle läsa båda. Det beror på vilken tid på dagen, för jag skulle ju välja, jag skulle ju aldrig läsa Jon Espy när jag är på väg att gå och lägga mig, därför att det är så otroligt läskigt. Han skriver fruktansvärt spännande böcker, och de är så spännande som de är på gränsen, och jag som är så mörkrädd som det är. Nej, jag skulle nog på dagtid läsa Jon Espy, och på kvällstid när jag har nattusbordsläsningen så väljer jag Sara Kadefors. Tack, för jag vänder mig till din man Jan. Vi har fått höra här att Jon Espy är en fantastisk rockstjärna. Har du hört honom spela? Det har jag inte gjort, och jag är inte säker på hur jag skulle förhålla mig efter det. Hans böcker förstår jag mig på. Vad tycker du är grejen med hans böcker? Vad är det som imponerar? Han är nog den enda författaren i Skandinavien som i någon sorts självklarhet skriver amerikansk opolitisk rafflande thriller. För det vet jag ingen annan som gör. Hej, Hillevi Wahl. Du är författare och aktuell med boken Hungerflickan och har kommit hit ikväll. Vad lockar dig med Book Your Life? Och det är så mycket, jag älskar ju Sara Kadefors till exempel, och tycker jag är jättekul att se henne. Men även det här att man får se hur andra är när de håller föredrag, eller hur de, det är så kul att se proffsen när de jobbar. Man lär sig alltid något nytt, så det, ja, men det är jättekul. Och så det här med att det är lite festligt, det ska ju vara så runt böcker. Varmt välkommen upp på scenen, Sara Kadefors. Jag gjorde ju faktiskt en intervju med dig när jag var 23 eller någonting. Även om jag har någon liten minneslucka. Då bodde du i Göteborg och du var en av Sveriges största radiostjärnor på 90-talet. Man lyssnade på dig i morgonpasset. Varför bytte du karriär och började skriva böcker? Vad som hände var att jag 96 satte mig ner för första gången på många år. För att jag fick barn. Och när man ammar ett barn kan man inte springa omkring helt galet. Utan, nej, det går inte. Kanske går, men... Och det var så skönt att sitta ner. Det var bara så oerhört befriande med den här tystnaden och med lugnet. Att ingen ringde och frågade från en äcklig kvällstidning om vad man tyckte om saker. Och man fick inte läsa i tidningen om att man var dum i huvudet. Och ingen kom fram på krogen längre och hatade. Nu vill jag presentera, jag är väldigt stolt att kunna göra det, en av Europas största författare, Jon Espy. Varmt välkommen. Beskriv Pansarhjärta. Det begynner med att det är en ung norsk politikvinna som har reist till Hongkong för att leta efter en man som politiet är nödt att ha tag i Hongkong. Och efter att ha lett väldigt länge så finner hon honom på ett sted som heter Chungking Mansion, som är fem höjblocker som ligger mitt i Hongkong, hvor det är massa små härberg, hoteller, bönnerom, skomaker, träningsstudio. Alltså du kan leva ett helt liv inne på Chungking Mansion i Hongkong utan att måste bevega dig utendörs. Och eftersom vi har så dålig koll på då din rockkarriär, så tänkte jag att vi måste lyssna lite. Ja. Eller hur? Vinter som kommer och vinter som går. Är det här riktigt hit i Norge?
Ja. Jo, tack.